Här snackar vi lager på lager. Ett smart och effektivt sätt att klä sig för att hålla sig torr och varm under hela arbetsdagen. Baslagrets uppgift är att hålla dig torr närmast kroppen, leda bort fukt som uppstår när du svettas och förhindra avkylning. Under höst och vår, eller vid mycket fysisk aktivitet, funkar det utmärkt med ett tunnare funktionsunderställ med andasfunktion som leder bort fukt från kroppen och torkar snabbt. Under kallare dagar, satsa på ett underställ som dessutom har en värmande funktion i merinoull eller isolerande mikroflis. Mellanlagret ska isolera samtidigt som det släpper igenom fukt från baslagret. Vilken tjocklek du ska välja på plagget beror på dina arbetsförhållanden, fysisk aktivitet och utomhustemperatur. Det yttersta lagret skyddar mot vind, regn och snö, men låter avdunstande fukt passera. Välj skalplagg eller fodrade ytterplagg beroende på väder och arbetsförhållanden. Rätt kläder samverkar för att du ska må bra på jobbet och orka mer. Alla väder, alla årstider.